Hej och välkommen till denna världscup. Det här är Mattias Wennerström, han ska slå ut från tee nummer 9. Varsågod Mattias, första slaget. Då tänkte jag förklara lite grann vad jag ska göra här. Som klubba använder jag björkgren. Bästa virket. Mycket bra. Mycket hög densitet va? Väger inte speciellt mycket när det är så här torrt som det. Och som boll använder jag någon skivling av något slag. Varsågod Mattias. Jag går över vattenhindret här. Jag kör på andra sidan. Varsågod.